Välkommen till en ny film. Idag så tänkte vi köra tredje och sista avsnittet av skotarserien. Det blir inte längre film där jag försöker köra skotare. Det är ju inte min starka sida, kan jag ju erkänna direkt. Men jag hoppas ni får lite tips och tricks ändå. Och så sen kan ni alltid gå in i kommentarerna och läsa vad alla andra tips om. Så att häng med så hämtar vi ett lass. Det som är lite passande nu är att vi kom precis till det här stället så att vi har inte börjat skota någonting. Och det är både en slutavverkning som ni ser på kartan här. Och så har vi gallrat bredvid här åt en annan markägare. Här är ju röda pricken där vi står. Och här ska avlägget vara. Så att det viktigaste och första steget när man börjar skota, eller innan man börjar skota, när man kommer till en ny trakt så här, då måste man planera avlägget. Se till liksom vart man ska lägga av och så att allting är klart. Och där vi står nu är där vi ska lägga av. Så att det vi ska göra här är att vi ska ta det här virket som jag pratade i förra videon om att vi alltid har med. Och lägga upp här mot vägen. Det blir ju liksom när man kommer med skotaren och så ska man upp på vägen. Då kan det bli att man harvar sönder liksom själva vägbanken, kanten. Nu är det här en skogsbilsväg så att det är inte liksom, det är inte jättenoga, men det är liksom onödigt. Så att vi kommer lägga lite virke här. Och så är det ett minidike som är där som det är liksom inget vatten i, utan det kommer vi bara lägga igen med det här virket då. Så att vi skyddar både diket och vägen. Då har vi liksom förberett så att allting är klart när vi kommer ut på avlägget. Och på det här avlägget kommer det ligga 2 olika avläggsnummer. Både den här slutavverkningen och gallringen runt omkring. Så det måste vi skilja på. Så att det kommer ju liksom ta ganska mycket plats här. För det är 5 sortiment och så 2 markägare. Så att det blir liksom 10 olika högar här då. Som vi ska hålla koll på. Och det här är ett dubbelsidigt avlägg. Så att vi kan ju lägga åt båda hållen. Så det är det vi kommer göra. Och det är ju en fördel när man samlastar. Och samlastning kommer vi prata om sen. Det är väldigt effektivt i skotning och en viktig del. Så att ni ser, det är ganska bra kartprogram här. Obsanna markägare. Det betyder att runt omkring den här fläcken så är det en annan markägare. Då måste man vara på sin vakt. Nu är det väldigt enkelt i det här fallet för att båda ska ju avverka. Och båda är släkt i det här fallet. Så att det är liksom inga konstigheter. Allting är uppgjort. Så att vi får köra igenom den här gallningen då för att komma till slutavverkningen. Och den här slutavverkningen går ett stort dike här. Så att vi kommer skota ut den här delen ditåt och vi kommer skota ut den här triangeln hitåt. Så att ni kommer nog förstå mer vad jag menar sen på drönarvideorna. Så att vi börjar med att lägga igen de här små hindren och så sen fortsätter vi när vi kör ut mot slutavverkningen. Så där, nu har vi lagt igen diket och fixat till uppfarten mot vägen, så att nu beger vi oss in mot avverkningen. Det vi kör igenom nu är ju då som sagt den här gallringen. Så att det här blir då den lilla basväg som är. Se om det är tillräckligt brett, men det verkar som det. Så det man vill tänka på i början när man kommer till en ny trakt så här på med skotaren då, det är ju att få liksom en övergripande blick hur det ser ut, vilket sortiment det är mest av och minst av och så vidare. Så att då kan man ju studera den här kartbilden jag pratade om, och så kan man ju även lägga till det så att man ser spåren som skördarna har kört. Sen kollar man på vägen in nu på basvägen om det är någonting som ser dåligt ut som måste fixas till, måste läggas igen, om det är några fler diken och så vidare. Nu ser det ganska bra ut, så att basvägen behöver nog inte göras så mycket mer åt. Då har vi själva slutavverkningen här. Nu är det lite fusk för det är jag som har huggt den, så jag vet ju hur det är upplagt. Men annars så har man ju ganska bra kontakt med skördarchauffören då, som skotarchaufför. Så det man
vill göra är ju då att vi brukar köra in så här och så när man kommer till avverkningen så brukar man vilja ha någonstans att vända så man kan backlasta helt enkelt. Och så sen när du har fullt last så kommer du komma rätt vänd då, mot avlägget, det hållet man ska. Skotning handlar ju egentligen om en sak och det är att få ut så mycket virke som möjligt till vägen på så kort tid som möjligt. Och så sen får man ju inte slarva med kvaliteten under tiden utan det ska vara rätt sorterat och det ska bli minimalt med körskador eller skador i gallringen. Så det är en liten sport. Det handlar ju inte bara om att veva utan det ska ju även vara likt något när man kör därifrån. Sen är ju det ett bra liksom teamwork med skördan. Skördan kan inte göra allt, skotan kan inte göra allt. Utan man måste samarbeta. Och då ser ju jag här nu och vet att det är ju väldigt mycket grantimmer och massa på den här avverkningen. Så det man ska göra då är ju att på vägen in till exempel, då bestämmer man hur man vill ha lasset. Och nu är det så att jag vill lasta gran och talltimmer nu på det här lastet. Börja med det. Och det är ganska smart tycker jag att börja med timmer. Du börjar med det som har mest värde. För om du då hittar liksom timmerstockar, stockar som ligger i timmerhögen som inte ska vara där, som till exempel en krök eller röta och så vidare, så har du chans att sortera ner det till sortimentet som inte har lika mycket värde då. Börjar du köra ut massan och så tömmer du det och så sen kommer du och ska ta timret och så hittar du massa röta och sånt. Då kan du inte lägga över i massa högarna utan då måste du lägga det på lasset och så försöka komma ihåg att sortera ut det, vilket är svårare. Så att allting handlar ju också om att göra det bra. Och hade det inte varit massa snö på det här virket, då hade jag nog lastat talltimmer in nu medan jag backade. Så jag hade lagt det i botten och så hade jag lagt grantimmer ut sen. Så man brukar börja med det mindre sortimentet, antingen 1 eller 2, och lasta in så här. Och så sen kör man det grövre ut, eller grövre, men det som har större mängd helt enkelt. För en viktig grej för att skotning ska bli effektiv, det är att man ska få lass på så kort sträcka som möjligt. Sen får du såklart inte krångla allt för mycket. Men det är liksom en grundregel, en tumregel, att man ska tänka att man ska köra skotaren så kort sträcka som möjligt under tiden man lastar. Och så vill man gärna börja med att tömma inifrån så att du har kvar virke längre ut. Då kan du fylla på. Det är väl två viktiga tumregler. Men nu när det är snövirke så känner jag inte för att lasta talltimmer in och så kör grantimmer ut ovanpå. För då måste jag vara och röra i allt virke nu på vägen in. För jag ser ju inte vad som är gran och tall. Jag kan ju ha mina aningar men jag kommer ju missa och vara och röra i för mycket. Och rör jag inte för mycket så kommer det bli kvar och så får jag ändå blanda in tall i lasset. Sen kör vi med färgmärkning så att stockarna är ju färgmärkta. Så det underlättar ju väldigt mycket när man ska lasta av helt enkelt. Och här har vi det här diket som ni ser. Nu kommer jag snart fram dit. Så det som är på andra sidan diket, det som är bakom mig nu, ska alltså ut efter en annan basväg. Och så har vi en gallring här till vänster. Så nu är jag liksom så långt in man kan vara på avverkningen. Och det hållet som ska ut där vi är. Som ni vet vid det här laget så är Maskinera med som samarbetspartner i denna skotarserie. Har ni som jag samlat på er lite för mycket maskiner och reservdelar och däck och grejer, så tänkte jag idag ge er 6 stycken fördelar varför ni ska välja Maskinera när ni säljer någonting.
Machinera är väldigt duktig på att synas så att de har ett väldigt stort nätverk av köpare, vilket ger dig som säljare en maximal chans att få stor exponering. Och på så sätt får du även en väldigt bra chans att få så bra betalt som möjligt. Som jag sagt i alla samarbeten med Machinera så är enkelheten väldigt viktig för mig, säkert även för dig. Och som ni såg i avsnitt 2 på skotarserien så var det lite inklippt från en dag med maskinmäklare. Och hela den videon finns på min Instagram så att där kan ni gå in och kika. Men enkelheten, maskinmäklaren sköter rubbet så att ni behöver bara egentligen slå en pling så sköter maskinmäklaren resten. Säkerheten, du behöver aldrig vara rädd för att bli blåst eller lurad. Du får alltid pengarna innan köparen får tillgång till maskinen. Det är en säker tjänst både för säljare och köpare. Finansiering, det finns alltid olika alternativ för att finansiera maskinerna. Vilket gör att så många köpare som möjligt kan delta i buden. Sist men inte minst, även en av mina favoriter, så har Machinera en grym support från start till mål. Så att är det någonting på vägen eller att du undrar någonting så finns de alltid där för att hjälpa dig. Stort tack till Machinera för samarbetet i den här skotarserien. Jag tycker även att ni ska gå in på deras sida och klicka vidare i länken i beskrivningen. Så är ni sugen på att sälja någonting så klicka in där så hjälper de er. Så då tänkte jag att vi börjar med att lasta lite talltimmer nu då. Och snövirke är ju alltid speciellt. Man måste ju gräva betydligt mer. Här kanske ni ser rödmarkerat. Vi kör rött på talltimmer och blått på grantimmer. Nu är det så mycket grantimmer här så att vi har inte märkt allt grantimmer. Utan det är smartare att märka det sortimentet som sticker ut. Alltså det är mindre. Så nu tänker jag att vi börjar med talltimmer och grantimmer. Och så kommer jag försöka skilja dem åt. Att jag kommer börja med talltimmer åt vänstra sidan. Och så kör vi grantimmer åt höger. Och när det är så här hade man kanske egentligen kunnat köra rena sortiment. Men för utbildningssyfte också så är det mer verkligt att visa ett blandlass. För det är ju någonting man verkligen ska sträva efter och lära sig från början. De som är duktiga på skota är även de som kör blandlass utan problem. För det kan ju strula mer och det kommer strula mer. Och ju duktigare man är, ju mindre strulare, även fast du har blandade last då. Sen har vi de här skiljestötterna som ligger under här nu. Men vi har så pass mycket tall så att jag känner inte att det är någon idé att göra det där lilla facket. Utan det kommer liksom bli för mycket tall för att det är värt det. Hade det varit mindre sortiment än just talltimmer så hade det varit värt det. Men som ni ser så fyller tallen ut väldigt bra. Och här innerst har det ju hittills varit mer talltimmer faktiskt. Så det är lite svårt att se ibland och veta. Men nu vet jag ju att det är mer grantimmer på det stora hela. Men där är väl någonting, nu kör ju inte vi med det, men till exempel Komatsus egna kartprogram, där har du ju, och även vet jag Sveaskog och sådär, så att där har du att du kan klicka in på en väg och så kan du se hur mycket det är av varje sortiment, och det underlättar ju något enormt. Då hade man ju veta exakt hur man ska planera allting. Så det hoppas jag väl att det ska komma även till vårt kartprogram här då framöver. Sen brukar jag säga att går det bra att köra snövirke, frågar man någon och så säger de att det har gått bra, då har de glömt alldeles mycket virke. Det ska liksom aldrig gå bra att köra snövirke. Man ska vara och gräva liksom på alldeles för många ställen. Är man och gräver och så får man alltid upp virke, då har man missat kvar helt enkelt, så är det. För det kan aldrig gå bra att köra snövirke. Man måste vara och gräva överallt
för att veta att man inte har missat någonting. Nu är det ju väldigt lindrigt kanske där vi är nu. Det är ju inte jättemycket snö. Vad kan det vara? 10-15 centimeter kanske. Och så är det ju då slutavverkning, så att i slutavverkning blir det ju väldigt sällan kvar någonting. Men i gallring med slingor och sådär, då är det ju betydligt vanligare. Det var väldigt mycket talltimmer här. Då är det ju då så skönt att vi har den här färgmärkningen så att vi vet. För det blir ju där i mitten där det blandas som det kommer vara lite svårt att se kanske när vi lastar av. Det här gör vi då att jag bedömer att tiden det tar, lilla mer tiden det tar att samlasta, sparar vi in på att slippa köra hela vägen in igen. För nu kanske vi får fullt lass efter halva. Då behöver vi bara köra halva vägen sen för att ta resterande. Hade vi backat in nu och kört bara talltimmer ut, så hade vi behövt fara in hela vägen igen för att hämta grantimmer. Och det där är de bedömningar man får göra. Och ju bättre man är, ju mindre skillnad blir det på rena lass och samlastning. Jag tycker ändå att man är ny så ska man börja med samlastning ganska tidigt. För att liksom lära sig det från början. Det är ingen idé att tänka att man gör det sen, för då är risken att man blir för bekväm helt enkelt. Sen behöver man ju kanske inte börja med det första dagen, men så fort man liksom börjar känna sig ganska trygg och säker med maskinen och kranen så är det bara att börja. Nu kör vi upp stolparna då på vänstersidan. Nu börjar vi ha fullt last där. Det vet man aldrig heller. Det har drevat ganska mycket så att man vet aldrig vart man lyckas hitta en stock. Som där till exempel. Här låg en liten stackars grantimmer. Det där var ju inga tendenser till att man såg den. Och ibland kan det även vara svårt att avgöra grovlek. Det ser ju ofta grövre ut när det ligger under snön. Sen är jag ju som sagt inget skotarproffs, men de som är riktigt duktiga att skota, de kör ju maskin rullande i princip hela tiden. Jag hinner inte riktigt med så att jag får stanna upp ibland. Lite irriterande. Men det är ju även lättare när man kör snövirke att man inte hinner med sig riktigt. Så att man får stanna och ta en paus. Här ser ni att det var både gran och talltimmer in där högen. Lägger man det nära och så är det snövirke, då är det lätt att man råkar greppa ihop det. Och sen ser ni kanske att grinden är ju den ser ju nästan lös ut. Och det var ju det jag pratade om i avsnitt 1 när jag gick runt och förklarade att den heter ju Flexgate, så att den dämpar helt enkelt, den rör sig. Och jag tycker att det är ganska bra liksom att man istället för att hålla på och kasta runt och jämndra så här och jämnslå och hålla på så kör man helt enkelt en liten lätt liksom knack mot grinden. Och då kan man göra, om man håller gripen stum, då kan man ju slå sönder grinden ganska lätt. Men om man liksom på vägen tillbaka öppnar grinden eller gripen, så är det väldigt lite kraft och så är det lättare att det blir jämslaget. Nu är det även dags att ha upp stöttan på den här sidan. Så att vi gör det och så rullar vi på. Missar ju jämnpunkten helt. Man ska försöka ta virket på jämnviktspunkten liksom, så att det inte håller på att luta så mycket. Det gör ju att man blir väldigt mycket säkrare
och slipper svinga runt så mycket. Och det är ju inte alltid i mitten på virket, utan det är ju åt det håller det luta. Här ser det väldigt öppet ut. Det var nog helt enkelt inget träd som stod här. Man får gräva ändå, för man vet aldrig vart det finns någon liten pinne. Här ser vi en bit som inte ska vara timmer. Så då är det väldigt skönt nu att vi har massa högen här. Då är det ju bara slänga av den. Behöver vi inte tänka på den mer. Och sen är det ju det här med hur mycket man ska lasta på. Det beror ju väldigt mycket på hur långt det är, hur basvägen ser ut, hur mycket virke det är kvar av vägen med mera. Nu som ni ser så har vi ju kört mer än halva, men vi kommer ju inte få på hela vägen på lasset, utan vi kommer ju måste åka in och hämta mer. Så att som det ser ut just nu är det ju ingen idé att smocka lasset liksom överdrivet fullt, för det kommer bara ta tid. Utan vi kör ett lite lagomt lass och så får vi ut och lägger av, för det blir väldigt mycket. Sista biten, sista lagret brukar ta ganska lång tid på ett lass. Det är den som kan strula, för då ser man inte riktigt vad man gör, och så har man inga stolpar kanske att lägga emot, så att det kan lätt rulla av och fara hit och dit. Så måste man inte, och det är nära skotavstånd, då kan det vara bättre att man inte sölar på exakt allting som finns. Sen får man ju inte lasta hur mycket som helst på dem heller, utan det är ju en viktbegränsning. Men det där tycker väl jag är lite beroende liksom på hur det ser ut med terrängen, som sagt. Ja, skickligt. Men det är väl också skillnad kanske på en duktig skoterchaufför och jag. Att en duktig skoterchaufför har inga problem att lasta när det börjar bli lite högre på lasset, men jag som är ganska ovan tycker inte att det är särskilt främt. Det går väldigt sakta för mig att vara och peta på där uppe. Men åter till det här med stora lass och sådär. Alltså, jag tycker att du lastar ju aldrig sönder en skotare. Du kan ju liksom aldrig stå still på en väg och så lastar du på så mycket. Här ser vi även nackdelen med färgmärkning. Nu har någon, det vill säga jag, råkar klicka i fel färg. Båda är ju grantimmer här, men en var rödmarkerad. Så att då lägger vi det om åt det andra hållet, så slipper det bli några fundationer senare. Ja, men det här med viktbegränsningar. Du lastar ju aldrig sönder en skotare med bara vikten, utan det är ju när du kör. Och har du då en riktigt dålig basväg och så kör du riktigt fort, då kan du ju köra sönder en skotare ganska lätt, även om du har, vad ska vi kalla det, lagligt last, liksom okej lastvikt på. Utan allting handlar om hur du kör. Så att är det riktigt dålig basväg, då handlar det om att köra vettigt, köra sakta. Man kan liksom inte gasa på då i 5 km i timmen så det bara flyger grejer. Utan då gäller det att köra sakta. Och då kan man ha ganska mycket vikt, för då anpassar man hastigheten. Det kan slita mindre på maskin än att man har 2 ton för mycket. Eller lite, och så kör man urfort istället. Så att det är liksom en grej som jag
som jag tycker och som jag trycker på, att det är hellre då att man lastar lite för mycket och så har man hastigheten därefter. Och nu börjar vi väl kanske få liksom ganska fullt för min smak. Jag känner att lastar jag mer nu så kommer det bara bli problem. Så att jag sätter fast gripen där och så kör vi ut. Och nu när det är snövirke, det är ju fördelen kanske. Det är väldigt lätt att se vart vi har varit och lastat. Så att nu har vi ett timmerlast kvar här, ska jag säga. Sen den här vägen tömd på timmer. Och det vi har kvar då är löv och barrmassa. På det här objektet så har vi kör ju brännved, men det är extremt lite brännved. Det kan ha varit kanske 2 stycken bitar på hela den här vägen. Så att det lägger vi faktiskt då i barrmassahögen. Och då kan man ju även passa på nu när man kör ut och försöka tänka och planera lasset som man ska köra framöver. Och kanske även lasset efter det. Och då är då tanken här nu att jag kommer ju backa in på samma sätt och så kommer jag lasta timmer även ut nu. Och då förhoppningsvis så när jag kör nästa lass så kanske jag får med mig hela resterande vägen här på tall- och grantimmer. Skulle jag inte få med mig allting utan jag får fullt och så saknas det en 40 meter, då gör det ingenting heller. För vi har några andra vägar som kommer komma ut på den här vägen så att det blir lite av en basväg här längst ut. Så då kan vi fylla på senare. Och skulle jag tömma vägen på det lasset på timmer och så får jag inte riktigt fullt, så är inte det heller någonting man måste må dåligt över och fara runt och jaga sista liksom. Hade det varit 1 kilometer basväg ut, då hade man velat ha smockfullt lass. Så då kanske man hade lagt av ett lass här där posten slutar och basvägen börjar för att ha som påfyllning så man alltid kan maxa lassen ut. Men nu är inte det fallet, utan då hade det bara varit att köra ut. Det är ju ungefär 80 meter hit till avlägget där. Så då är det inte värt att krångla. Och det är väl det som är lite med skotning. Det är alltid lite avvägningar. Det finns liksom inget recept på att så här ska du alltid köra, utan det är väldigt olika från objekt till objekt. Så det är det som är lite sporten med det hela. Och det är det som gör en bra chaufför riktigt bra. Det är det som kan skilja. Planeringen är enormt viktig när man kör skotare. Det är inte bara att veva kranen så fort som möjligt, utan det handlar om att hela tiden lägga upp det smart. Nu ska vi se här hur överfarterna funkar. Om det hjälpte någonting. Det kan ju vara så att det rör på sig ganska mycket nu i början innan man har kört så att det har satt sig. Vill man göra det bra från början så man slipper det, då kan man lägga på lite ris. Då brukar det ligga betydligt mer still. Nu åker det nästan upp ur diket, ser jag. Kan hända att vi får lägga till det. Och nu vill jag ju också tänka på att inte ha solen i ögonen. Så att nu försöker jag köra så att jag har solen bakom mig. Nu får vi diffa här. Så här brukar det vara när man kommer upp på avlägg första gångerna.
Det tar ett tag innan man har lyckats köra så att det finns ett spår att ta sig upp på ett bra sätt. Så länge man ser till att ha lasset på vägen och hytten utanför så är det lugnt. Och då kör vi en bit innan vi börjar lägga av. För hade vi lagt för virke där nu när vi körde ner, då hade man ju inte kunnat komma upp med nästa lass. Till exempel. Och det är det här som är det smidiga med ett blandlast. Det är att vi kan ju lägga åt båda håll nu då. Så vi kan ju köra talltimret åt ett håll och grantimret åt ett annat. Annars hade vi behövt köra maskin väldigt mycket fram och tillbaka. Här är ett exempel. Jag tog ju virket alldeles för långt fram då, så det lutade ju kraftigt bakåt. Och här handlar det egentligen om att lyckas få så stora gripar som möjligt med sig hela tiden. Och nu börjar jag försöka få bort så mycket talltimmer som möjligt som jag ser här. Då kan jag svänga maskin lite grann sen, så ser jag bättre åt grantimmerhållet. Men jag tyckte det kändes som att talltimret svällde över lite grann ut på grantimrets sida. Så då är det lättare att börja med tall då. För det är liksom inte så att jag kommer få med mig något grantimmer nu när jag kör och lägger av talltimret, utan det kommer vara tvärtom i det här fallet. Bara för att jag sa det så trillar det ner en grantimmer. Tänker väl att vi ska försöka se här om vi lyckas få lös en grantimmerbåla. Det gjorde vi ganska bra. Nu kanske jag ser på drönaren så får ni liksom en vinkel ovanifrån, men på GoPron så blir det väl lite mer min vinkel. Jag sitter ju lite under den också, så att jag ser väl kanske lite sämre. Hade vi en liten grantimmer som smet med. Det går ändå bättre än vad man tror att hitta åt virket. När man lägger på det ibland och det rullar och far, då tänker man ju liksom att hur ska jag någonsin kunna sortera ur det här? Men det brukar vara ganska lätt. Det är sällan några konstigheter. Och sen kan man ju såklart missa någon ibland. Alltså det är ju inte omöjligt, tyvärr. Här har vi en kapgrej. Så här ska det inte se ut. Så den här kan vi lägga åt sidan, så kan skörden fara och kapa lös den där sen. Det där kan ju ske om kedjan har blivit slö eller att det har hänt någonting helt enkelt när man kapar.
men för att få flyt i skotningen, det är att när du väl liksom lägger ner virket på vältan så ska man även kunna släppa det direkt. Man ska vara så duktig som man lägger det liksom rätt direkt. Jag ska se om jag kan göra ett exempel här. När man liksom kommer ner så lägger man det direkt där det ska vara och så släpper man. Man håller inte på liksom att röra runt det då, utan det kan ta ganska mycket onödig tid. Jag kan köra ett exempel på det här. Att man liksom kommer ner och så kommer man ner här borta. Så man måste hålla på att dra till det. Det är sällan en bra grej. Kan det bli som nu att man drar till liksom en stock. Utan försöka liksom komma rätt. Det är ungefär som i skörningen med ansättning. När man ansätter aggregatet mot ett träd. Att man kommer så rätt som möjligt direkt. Nu tror jag att vi har fått med oss allt grantimmer bort. Kan man köra de här små knepen som ni ser att jag gjorde där, att man svänger lite grann. Sen med hur man ska bygga en välta kanske inte jag är rätt man och lära ut. För det är väl inte min starka sida. Men det man vet är att man ska försöka göra en så bra som möjligt första lagret i grunden. För då kommer det liksom rulla rätt även framöver. För gör man en dålig grund då kommer du ha problem med det egentligen hela avlägget. För gör man en bra grund då kommer det liksom gå till sig av sig själv på ett bra sätt. Jag ska lägga till nu det här. Vi kommer nog även få fylla på lite grann. Det har rört sig väldigt mycket bortåt. Det här vill vi ha närmast vägen. Ja, det var väl en liten liksom snabb genomgång av slutavverkning. Som sagt, jag är inget proffs på det här. Jag kan säkert upprepa mig lite grann eller sagt samma saker. Men jag tror att det var lite basic i skoterkörning, hur det fungerar. Egentligen skulle vi ha filmat det här med till exempel Alexander eller Neo som är bättre på det här. Men nu vart det så att jag fick göra det. Så att, ja. Tack för att ni har kollat och hoppas att ni har lärt er någonting i alla fall. Sen kan ni gärna skriva olika kommentarer och tipsa där också.